Hej, hej igen. Nu är jag ute här i solen och njuter igen. Gårdagen bestod ju av möte som var viktigt. Det var ju sånt här vårdmöte, hette det kanske. Ja, det var två personer ifrån Serafens öppenvårdsavdelning och en person ifrån kommunen och sen två läkare ifrån. Vårdplanering heter det, ingenting annat. Ja, det är liksom det som ska planeras nu är hur jag ska komma ut härifrån och så småningom då via öppenvården få min medicin injicerad. Det gör ju så ont för mig att tänka så. Eftersom jag inte känner mig som sjuk och inte vill ha någon medicin. Men jag får ju infinna mig i att så här är det. Så ser de på det. Och de är lite oroliga för min sociala status också. Så att de vill ju att jag ska bo i gruppboende. Och det verkar ju spännande. Jag tycker att jag har ett mycket intressant socialt liv med via sociala medier och de kontakter jag har skaffat mig via mina filmer så att säga. Men. Överklagar jag givetvis till kammarrätt, har inte fått besked än och vidare till regeringsrätten förstås. Om jag får avslag. Det är vad jag kan göra. Annars är det ju roliga kommentarer man får. Man sitter och försöker visa en yogastretch. Så är det massor med kommentarer om sexualitet. Det är märkligt kan jag tycka. Vad är det för sexuellt idé? Men som sagt var, många är i de lägre chakrarna. Det var jag också förut. Och jag tror ju som sagt att vi behöver vända på steken. Och vi män särskilt behöver ha kontroll på våran sexualitet. För kvinnans skull. Som då har 7 olika typer av orgasmer att upptäcka. Och det finns en hel del hjälpmedel. Joni Grace är en som är bra på att berätta om Joni Ägg och om kristall, penisar och diverse. Jag delar en länk om det. Annars då? Ja, vad ska man säga? Jag blev trött igår efter medicin och styrketräning och orkade inte se straffläggningen. England, Kroatien, men jag fick reda på att Kroatien vann. Det är inte så viktigt för mig. Vem som vinner, de tävlar och tävlar och tävlar. Och det ska bli ytterligare en nationell fotbollsturnering efter detta VM. Såklart. Eftersom vi ska vara mot varandra hela tiden. Jag tycker däremot att det är intressant ur ett mer rörelseperspektiv och hur fotboll är ett slags schack. Ni får tro och tycka vad ni vill. Följ detta. Återigen så handlar det ju om att försöka vända på det här och försöka få insikter. Det är svårt för mig att få dessa läkare kommit insikt såklart. Berättade för många filmer sen tror jag. Hur jag vaknade upp när det var en av högstadieeleverna som jag hade utsatt för en väldigt dum övning. Svinga i ringar som jag skulle bedöma. Hon var högpresterande och ville ha högsta betyg och var lågtryckare vad det gäller blodtrycket dessutom. Tappade taget 3 meter upp i luften ungefär och föll rakt ner på huvud och axeln.
och fick en hjärnblödning som hette duga och hjärnskakning. Och efter detta så vaknade ju jag upp och tänkte att jag måste ju göra någonting annat än detta. Och liknande är det nog med alla för att man ska vakna upp och se sig omkring. Och det är ju ingen annan som kan göra än du. Jag kan bara dela filmer och försöka få människor till insikter. Flygplan från Bromma. Det är tätt menar. Denna, jag tror att han heter Jason Film. Bra på att berätta om hur tantra är och fungerar. Det är ju någonting jag tror väldigt mycket på. Där vi tillsammans, kvinnor och män, når högre höjder och inte bara fokusera på den manliga ejakulationen. Som ju inte är särskilt klokt. Men som sagt, det är ju jättesvårt för människor som hör detta liksom, och tro att det kan vara så att man kan höja sina sexuella energier utan att egentligen ha sex. Bara genom kundalini-yoga och bra mat och meditation. Men så är det. Och det är ju bara att prova själv om man kan nå höjder. Jag minns att jag använde ejakulation till att bedöva ångest i tidigare liv. Nu gör jag det inte. Känner inget behov av det alls. Sover bra på nätterna trots allt. Pratade lite med en skötare om det här med sömn. Många får någon slags sällskap känsla när de sover tillsammans på ett sånt här ställe. Och sen ska de sova själva hemma, så blir det någonting annat. Det kanske har att göra med energier. Vi behöver få energier av andra oavsett vilka de är. Jag vet inte. Reflektera bara. Ja, det var väl det. Delar Jason Milne, tror jag att det är, och hans härliga tantra igen. Och som sagt, vad jag har sagt mycket i mina filmer, men det här handlar om utveckling. Och jag är någon annanstans nu än vad jag var för ett år sedan. Helt klart. Kirchsteiger sa någonting klokt också i TV4 imorgon. Han tog en och citerade araber att det handlar om att njuta och hinna ikapp sin själ när man är ledig. Och det tycker jag är klokt, och det hinner man verkligen när man är i min situation. Jag kan inte göra annat än att bara vara i mig själv och meditera, göra min morgonrutin, ut och sola, småprata lite med andra och så. Det är nog en av de viktigaste sakerna som folk kan tänka på inför sin semester. Försök hinna kapp sin själ. Vad nu det är för någonting. Bye again.